Tjena, Mikko här. Nu börjar det bli dags för lite efterleksfiske och det är faktiskt vad jag har hållit på med själv idag. Jag tänkte ge ett kort tips om hur jag fiskar på de här grunda vegetationsrika områdena. Jag har varit inne där gäddan leker. Det har varit mellan 0,7 till 1 meter djupt med mycket vegetation till strax under ytan. Gäddorna har varit lite tjuriga, de har inte velat ha när jag haft fart på betet, utan jag har blivit tvungen att pausa cirka 4-5-6 sekunder för att de ska kliva upp och klippa betet. Det ställer ju lite krav på betet och utrustningen, för att pausar du ett bete som sjunker för fort så pass länge, då sjunker du ner i vegetationen så fastnar du istället. Jag har kört ett Rapala X-Rap Subwalk med en fluorkarbontafs, vilket ger betet ett sjukt häng. Sjukt häng. Alltså den är i stort sett suspending. Den sjunker så sakta beroende på hur stort beteslås du har eller liknande. Det har gått hem idag. Twitcha den några gånger snabbt och aggressivt. Pausa, gärna pausa i någon öppen fläck i vegetationen eller kanten ut mot frivattnet. Låt den hänga där så ska du se att till slut kommer det någon och klipper den. Lycka till och ha ett riktigt skitfiske nu inför sommaren.